30. Lös ekvationen så har vi a där. Har vi 3x. Addar med 2. Dividar med 100. Är lika med 5. Så om vi multiplicerar båda led med 100. Men här blir 1. Så har vi 3x. Addar med 2. Är lika med 500. Så drar jag båda led med 2. Så 3x är lika med 498. Om vi dividerar båda led med 3. Så har vi x är lika med 166. Jag ska bara titta på min miniräknare. 160. 4 dividerar med 3 är 1. 19 dividerar med 3 är 6. Och sen 18. Precis. 166. 498 dividerar med 3. 166. Okej. Okay. Titta på B. Så, en annan penna. Så. Vi har 3x upphöjt till 2. Dividerar med 100. Är lika med 5. Ska vara x är större än 0. Så om vi multiplicerar båda led med 500. Vi skriver här. Med 100 menar jag. 100 där. Så den här blir 1. Så har jag 3x upphöjt till 2. Är lika med 500. Dividerar vi båda led med 3. Båda led med 3. Har vi x upphöjt till 2. Är lika med 500 tredjedelar. Tar vi ruten ur till båda. Så har vi x är lika med. X skulle vara större än 0. Så vi får inte ha negativ. Ja, det är redan 500 tredjedelar. Eller x är ungefär ruten ur 500 dividerar med 3. Så närmare värde är 12,9. Eller cirka 13 till och med. Om det är en decimal så 12,9. Om det är helt alldeles 13. Men i er bok så har de skrivit 12,9. Så vi skriver istället 12,9. Ska vi titta på C. Säger C till oss. 2x upphöjt till 3. Dividerat med 100. Är lika med 5 då. Så om vi multiplicerar med 100. 100 där. Exakt samma så har vi 2x upphöjt till 3 är lika med 500. Dividerar med 2. Dividerar med 2. Så x upphöjt till 3 är lika med 250. Om vi har. Om vi upphöjt den till en tredjedel. Upphöjt den till en tredjedel. Den här är. X är lika med. Så har vi. 250 upphöjt till en tredjedel. Som en närmre värde. Eller ni kan göra på det här sättet. Om jag gör så här. Har vi x upphöjt till 3 är lika med 250. Så tar man tredje rutan ur. Man skriver 3 där. Tredje rutan ur. Så att de tar varandra ändå. Så närmre värde är. Tredje rutan ur. Eller, 250 upphöjt till en tredjedel. 6,3. Om det är en decimal. Ja, 6,3. Så x är lika, är ungefär 6,3. Här också. 6,3. Vill de ha två decimaler så 6,30. Det vet inte jag. I det första är det en decimal i B, men tydligen i C är det två decimaler. Så jag vet inte. D. Man måste kunna. Och hoppas att jag är en lärare berättar. Hur många decimaler vill, ni ha, vill han ha. Så 3 multiplicerar 2 upphöjt till x. Dividerar med 100. Är lika med 5. Så jag multiplicerar med 100 igen. Som vi har gjort.
Så har vi 3 multiplicerat med 2 upphöjt till x. Lika med 500. Dividerar vi med 3. Dividerar med 3. Så får vi 2 upphöjt till x. Är lika med 500 tredjedelar. Så vi tar log till båda. Log till båda. Så att den här går ner. Så har vi x. Log av 2. Är lika med log av 500 tredjedelar. Jag ska sätta in den i parentes så att det är samma. Så om vi dividerar båda led med log av 2. Log av 2. Så har vi x är lika med. Så vi har log av 500 tredjedelar. Dividerar med log av 2. Och det är ungefär. Jag skriver som det är. Så log. Parentes. 500 dividerat med 3. Och sen dividerat med log av 2. Så har vi 7,38. Ungefär 7,38 i två decimaler. Ja.